jag tänker mycket på att vi kommer producera vår mat mer lokalt och leva mer, den som konsumerar och den som producerar kommer komma närmare varandra. Vi kommer kanske vara i någon slags kollektiv känsla att vi är med ute på bondgården och skördar den mat vi sen ska äta. Så även om man bor i stan så har man kopplingen till den mat man äter.